Nu kör vi. Välkommen till första Kvarten. Idag ska vi prata om uppvärmning. Varför uppvärmer vi då? För varför värmer vi upp? Och har du följt oss en, en del så vet du att vi använder massagepistoler foam rollers, flossband och grejer. Allt för att förbereda kroppen för det den ska göra, alltså prestera. Sen om det är en hobby, eller din sport, eller i livet, eller vad det nu är så är det extremt viktigt att ta hand om din vävnad varje dag. Min kompis Lenny från LA han säger tissue hygiene, alltså ta hand om din vävnad varje dag precis som du borstar tänderna, duschar, tvättar dig, Ta hand om insidan också. Uppvärmningar är extremt viktigt. Varför? Alltså jag har testat på mig själv asmycket, där jag har ju klivit direkt ur sängen, ut och springa. Jag har värmt upp med bara foam rollers och sånt där och sen ut och springa. Jag har gjort foam roller, massagepistol, flossband och sen uppvärmning med rörelser och sen springa. Och det är en överlägsen känsla när man gör först hand om vävnaden med massagepistol, floss foam rolling och såna eh, attiraljer. Och sen värmer upp i rörelse för det jag ska göra sen. Det de har sett nu i vetenskapen är att vad som händer när vi då värmer upp och det är enkelt, flödet blir bättre, alltså flödet mellan vävnadslagren som gör att det känns lättare. Det blir värme och då blir viskositeten, alltså flödets konsistens, blir inte lika tjock så all vävnad, muskler mot annan vävnad kan röra sig bättre i förhållande till varandra. Vilket är det som gör att du känner dig fri. Så har du gjort rätt så känner du dig fri. Sitter du fast och är helt stelt, då har vi inte gjort rätt. Så det är ett perfekt läge att jobba med någonting som, till exempel om du är hockeyspelare och, och, och skjuter åt det här hållet så kommer du kanske trycka ihop den här sidan mer, den här höften kanske blir stelare. Ta hand om den ordentligt, men glöm inte den andra sidan också. Eller om du är och kör ett samma håll hela tiden. Vad du nu än gör i ditt liv, där du gör samma rörelser mer åt en sida, så se till att ta hand om där det känns lite stelare och då är uppvärmningen perfekt. För det man ser då är att när du värmer upp och konsistensen då, viskositeten som man säger, i flödet blir som, mer som olja eller balsam, så du flyter mycket, mycket bättre och all väg man kan röra sig bättre. När det väl blir så i uppvärmningen så håller det sig hela tiden under tiden du tränar eller presterar. Vilket såklart dels ökar prestationen men också minimerar att du går sönder. Men tänk också det här, om du nu håller på med en sport och så går, går du på din sport och så är du resisterad i början. Då kanske det går 20 minuter då innan du kommer igång, då har du missar 20 minuters utveckling. Och det är ju helt värdelöst. Plus ökar risken för att någonting ska hända, att du ska gå sönder, få en bristning eller vad fan som, som, som kan hända. Så därför är uppvärmningen svinviktigt. Så gör det en bra ordning, hitta precis vad just du behöver. Men då kan vi också gå in på, okej okay, vad är vad gör då med här foam rollingen? Vad gör massagepistolen? Vad gör flossbandet? Jo, det skapar mer flöde. Så att det här flödet kan bli då mer visköst, alltså bättre konsistens. Det är det enda det gör. Det är inget trolleri. Så gör du ingen rörelse efter så kommer det inte ha någon effekt. Så rörelse är grunden till allt, men det här skapar förutsättningar för bättre rörelse. Precis som våra fascia behandlingar som är extremt kraftfulla, sitter i ett tag men man behöver röra sig efter. Så första hand om vävnad, sen rörelse, sen gör du det du ska. Du kommer öka prestationen, utvecklingen, minimera risken att gå sönder, kroppen kommer kännas skönare och lättare och då blir allt mycket roligare. Alright, till testar det! Lycka till!